Hej och välkomna till Dunderspelar, Valdekam, Adrian Cam, Andreas Cam och in Kalle Cam. Men vad gör du, Kalle, vad gör du? Ja, jag står uppe på ett högt och platt tak. Jaha, ja. För nej, att det alltså är... vad gör du i livet? Ja, vad gör du? Nej! Jag hatar dig! Förutom äger på GTA. Alltså, jag hatar förutom dig. Ja, men åk inte så rakt, de kommer döda dig. Men det där, jag tror inte vi ska kalla döda dig så han kommer sitta hit utan mig. Men grejen är att jag måste chansa, jag måste ha momentum upp. Jag måste! Ta honom! Nej! Mid air! Mid air! Kolla vad nära man får åka ner. Det är alltså Snipers vs. Water heter det, som någon, jag tror det är 16-åriga Rodriguez. Från Bilbao i Spanien som har gjort den. Så stämmer. Han tänkte såhär, antingen är vet du, Brandomobiles vs. Snipers eller Water. Han bara, nej men Water blir roligt. Nu jävlar, vem är det jag ska ta här nu? Så det är alltså, vi ska snipa det där vi kallar. Kom då. Vet vad jag ska ta? Kom då! Kör ut då, Graninator! Ja, men jag har stått fel Kalle, håll! Fucking, nej! Akta! Nej! Fan! Redan ute så snabbt! Ja, den tar honom! Den kollar in den där. Nej, vänta! Stå! Vad är det first person? First person? Men det jobbiga med att vinna en match fort, det är att man får så lite cash. Alltså, ifall ni vinner nu så kommer vi inte att köra eller mer. Ni är så elaka. Nej, ni bara servar oss. Det är synd, antar jag. Nej, nu får vi fan vinna det, Adrian. Kom igen. Nu får vi vinna det. Representera. Representen. Team Malou heter vårt lag. Team... Här, broccoli, varför då? Yeah. Jag har hört att det är flest i Team Broccoli, varför då? På Pokémon Go faktiskt. Ja, jag vill bara förklara? För jag hatar att titta på Let's Plays och lyssna på podcast när de bara pratar om någonting. Och så är det tittare som bara, okej, jag förstår inte det här är inte för mig. Jag slutar titta. Det är alltså Malou von Sivers TV-program TV4, där hon försökte vara rapp och aktuell. Och skulle härma en Michelle Obama-grej som hon gjorde. Och jag kan inte gå in på hela den grejen, men hon stod i alla fall med en broccoli och sa broccoli, varför då? Och var väldigt out of touch och väldigt inte hip och inte modern helt enkelt. Vet du vad hon var? Vad var hon? Hon var en tryhard och bara förlorade helt och hållet. Jag vet vad folk på internet hade beskrivit det som. Deras cringe. Cringe. Folk älskar att beskriva precis allting som cringe. Hur ska ni kunna snipa mig nu då? Fan, jag är så jävla rädd! Fuck! Nu dör du! Va? Missar jag? Nej! Ja! Fick jag dem? Yes! Vänta, fick jag Kalle? Nej. Nej! Men! Jag satte 100 gånger så. Men Gizmo! Kan du inte snosa hunden? Ja, tryck på snosa-knappen. Han är bara bort, det kan inte. Att det är bara snosa-knappar på såna här små hundar, det är väl typ att man så här trycker åt där vid nacken. Men sparkar till dem. Vill du veta en sak, Kalle? Igår när vi var ute och jagade Pokémons till våran Pokémon Let's Play träffade vi en grabb som ville prata lite med oss. Så innan vi gick så sa han, en till sak. Vi var hä? Så sa han, Gizmo Cam! Och vi bara, jo då. Vart är ni någonstans? Va? Aha, ni är döda. Wow. Jag vill så fråga av hans berättelse. Det är så jag gör i IRL när jag dödar folk också. Jag förtrollar dem i jättebra historier. Men du, vet du? En gång så såg jag kungen av Sverige. Han... På TV! De bara, nej, jag som trodde att det skulle vara en jättefin anekdot. Jag står ju redan med en jättestor kniv. Och du bara för att dra en liten tysk referens här. Du är anekdot. Tot är död på tyska. Ja, bra förklaring där. Det gäller att förklara ett skämt. Det är alltid bra. Ja, men det är bra att sätta upp saker så att de inte sitter och undrar vad broccoli varför då är. Vad liksom, tot är. Varför då? Varför broccoli? Det jag undrar, tror du Malou kom på det själv eller var det bara någon som är typ så här researcher eller något sånt på hennes team som bara, ah men Michelle Obama gjorde turnip for what? Alltså de kommer säkert släppa en Malou Go app. Vi måste vara aktuella. Som går runt i Sverige och fångar Malou. Ja, det är klart. Nej, Malou går runt och fångar broccoli. Ja. Så tar man upp det. Så har man så här, broccoli, varför då? Frågan, broccoli. Nej, det kommer upp så här, det kommer upp så här en jävla, vet du det, pop-up som bara, varför då? Varför gör du det här? Alltså vi kommer få Kalle i ryggen, men jag tror vi går för Andreas här. Bam, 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 bam. Fuck. Kalle, kom!
ryggen på mig! Fick honom! Nej, ja, jag snubblar. Det är lugnt, det är lugnt. Överlevde du? Båda vi överlevde och vi mår bättre än tidigare. Alltså. Ta hjulen, ta hjulen, ta hjulen. Ja, jag tänker också det. Det dryga är bara att du går fram och byta bil där. Nej då. Jag fick ett hjul där. Men jag kan garantera att Malou från Sivers har säkert, jag tror att programmet heter Efter 10 med Malou eller något där. Det är ju säsongsuppehåll nu på sommaren misstänker jag. Annars kommer de lätt ha ett Pokémon Go-avsnitt när det är tillbaka. Ja, det är klart. Pokémon Go? Varför då? Nej! Kolla! Oh, jag hann hoppa åt sidan. Ja, nu ska jag... Snipa honom, han ligger ner. Ta hjulen! Ja, hjulen är slagstagna. Vi kommer ta honom när han går ut. Vänta, vart är Andreas? Men Andreas är helt ofarlig i sammanhanget. Okay, okay. Han står och byter bil där borta, tror jag. Kalle. Jag tänkte sitta. Nej. Men vi skjuter på underredet tills det börjar brinna. Sitt kvar. Jag väntar på det. Oj, jag brinner, Andreas. Ja! Ja! Du brinner för mig. Sitt kvar. Jag tar Andreas. Ja, jag mosar bara bilen nu. Jag mosar bara Kalles. Var beredd på att ta. Oh, han är ute efter dig. Nej! Jag kollar, han flög över till dig! Kalle springer! Vart är han? Där. Okej. Nej, han kommer försöka springa upp här. Han gömmer sig. Han går trötta, ja. Jag tror att Kalle behöver att Andreas hämtar en bil åt honom. Är det någon som var törstig? Är det någon som var headshot på dig, va? Men vänta! Kalle, headshot på mig! Fy fan, Kalle! Det där är fusk! Det där var lite datti-datti faktiskt. Det där var dirty boy. Datti boy, Kalle. Datti boy. Bra jobbat, Kalle. Bra jobbat. Nej! Det var två sätt att skjuta på. Jag kunde springa iväg och bli ihjälskjuten. Som sig bör, i och med att du misslyckades med bilen. Ja. Det är ju det som är reglementet för det här. Vad tycker ni tittare? Var Kalle en fucking fuskare? Äckel. Eller var han... Gudamo. Jag brukar ju säga, finns det med i spelet så är det tillåtet. Ja, men vet du vad folk brukar säga till dig då? De brukar säga till dig så här, var slår jag dig för att du ska dö snabbast? Och du bara... Nej, men gör inte. Andreas vill ju leva. Det är det. Så jävla jag förstod inte alls vart du ville komma med det där. Nej, det var jävligt luddigt. Vadå? Det är ju skämt. Det var inget skämt. Alla har det ju ännu konstigare. Alla har sin svaghet, en svag punkt. Achilles häl. Vart är din, Andreas? I hälen. Nej, du säger bara så för att folk ska börja slå dig på hälen. Du bara... Min Achilles häl är ju på riktigt min vänster överarm. Jaha. För att den är... så dåligt lagad, tror jag, så när jag bröt den när jag var liten. Så jag kan inte ta hårda smällar på den, för det gör ont som fan. Min Achilles häl är shotgun to the face. Ja, det är ju... Jag tar tillbaka det. Jag har också shotgun to the face som min Achilles häl. Ja. Alltså, ni fick hjulet på mig, era jävla skärtar. Så att jag svängde precis innan hoppet, era jävla skärtar. Nu kommer jag bara brumma upp här, riskera liv och lem. Ta du om. Kalle, du överlevde. Ja. Typiskt Kalle. Men vad svänga. Menar du nu? Du menar mig att innan? Att det är bra, Kalle bara överlever. Och jag önskar att det kunde låta som Stewie från Minecraft, inte så. Alltså shit vad du säger dem? Mycket rappakalle, Walter. Vadå? Ibland tror jag du bara säger, alltså du är inte ens bestämmer. Men han heter ju Steve från Minecraft. Jag tror du skulle snacka om... Det är den bästa av, heter det, impersonation-grejen man kan ha från en stor... Ja, där kom liket! Andreas, du är inte dig. Lik! Jag hör inget vad du säger. Okej. Men du ska veta att det var bra skämt, Andreas. För att vara en så här döv superhjälte och alla så har han en elacking som älskar så här one-liners. Sen säger bara superhjälten, jag hör inte vad du säger. Nej, superhjälten säger jag hör ju vad du säger. Ja, men Carl. Så jävla lågt av det. Men vad då? Du har sett på Family Guy. Väldigt lågt. Men Family Guy är ju typ så här, på humorskalan så är ju Family Guy en typ så här svettig vante. Kan vi inte ha ytterligare? Alltså, nu förstår jag vad du menar av den. Walter säger ju bara saker ibland och hoppas att det ska... Ja, men lyssna på det här. Har ni någonsin så här varit ute och så här, ja. när ni var små, var ni ute jättemycket, hade samma vanta hela tiden. Mm. Och sen liksom så här, skit. Nej, nu har han ju bara en att sitta på. så liksom, så har ni haft samma vantar genom hela vintern, så luktar ni i vantarna. Så bara,
Jag visste inte att handsvett kunde lukta så illa. Han vet det. Nu. Nej! Vänta! Vad sa du, Andreas? Vilka vantar har du luktat? Vantar har jag luktat på. Efter man har varit ute i snön och inte tvättat dem och de har legat där år efter. Ja, men lukta i typ hockeyhandskar då. Ja, men det kan man inte göra. Det är ju, då är man ju fan självdestruktiv. Ja, men om jag säger så här att jag tycker Family Guy är insidan av en hockeyvante, är det bättre då eller? Hockeyvante? Handskar. Alltså bandyhandskar och hockeyhandskar, luktar man i sådana? Jag kommer ihåg, vi alla gick ju, förutom Kalle då som är från Skåne, vi andra gick ju på samma högstadieskola där man ibland fick testa på lukta i handskar. Och då gick runt med en handske på lektionen, lukta. Men då var det så här att händerna luktade ju hockeyhandske, alltså även typ efter man hade duschat, yep. Typ flera dagar efteråt. Men alltså, jag spelade hockey många, många år när jag var yngre. Så jag lärde mig den där lukten, så när jag kom in i omklädningsrummet, jag bara, det luktar gott typ. Nej! Sluta! Det alltså, jag kan lukta hockeyhandskar och det är så här, den här lukten känner jag igen. Andreas, alltså, det här kommer du känna igen. Doften av, det här kommer du känna igen, doften av tigerbalsam. Ja. Fy fan vad det är gött. Herregud, ja. Kommer jag ihåg. Jo, men precis, det är så att säga, det luktar gott. Ja, det doftar verkligen. Kommer ihåg när man kom in i omklädningsrummet i amerikansk fotbollen? Var alltid, det var det man möttes av. Grov, äcklig jävla svett och tigerbalsa. Ja. För mig så känns det ungefär som de som inte orkar värma upp, det var de som använde så här tigerbalsam och liniment. Ja, du är så Ivan Drago. Nej! Va? Nej! Jag överlevde inte. Nej, du dog. Ska jag säga att Andreas var en filmkaraktär så skulle vara Ivan Drago. Men vad tycker ni? Vad tycker ni att Family Guy luktar? Jag kan ju säga så här att ni tittare får ju tycka vad ni vill om Family Guy, men jag tycker... Jag tycker Family Guy luktar som en hallontårta som har stått framme en sommar för länge. Ja, det kan vara. En sommar för länge. Hur länge brukar en hallontårta stå framme? men den är liksom så här, den var jävligt god. Den var jävligt tilltalande förut, men nu har den passerat sitt bäst före datum. Jo, men jag kan väl hålla med om att... Vad ska man säga? Det hade sin charm ett tag, vissa skämt är roliga, men oftast så känns det bara som att... Ja, men ungefär som när Walter pratar ibland. Det är bara saker. Säg att jag är family, så tycker jag fan sänka dig. Ja, Walter är våran family. Nej, håll käften. Nej, Walter är faktiskt våran Malou von Sievers som bara säger så knasiga grejer och man bara cringear. Jämför mig inte med family. Men jag får jämföra dig med Malou von Sievers. Ja, hellre det. Walter är sån broccoli, varför då? Jag vill inte vara i närheten av någonting som Seth MacFarlane har nuddat på. Det här var ett avsnitt, eller? Ja, det tycker jag. Jag tycker vi återigen ska länka Malou von Sievers super jättebra klipp i beskrivningen. Så kan ni ta en titt på när hon... floppar. Ja, när hon liksom visar hur det känns när man bara, fan, jag kanske borde investera i en sån där skämskudde. Ja, man kan ju köpa sådana på flygplatsen. Mm. Jag tror vi kommer nog aldrig få gästa i Efter 10 någonsin. Nej. Men grejen är att hon tittar inte på Let's Plays länge. Nej, och deras researchers verkar ju vara ganska out of touch. Så de... Hon slutade verkligen. Ja. Hej då allihopa! Hej då! Ha det bra, Malou! Toodles!